Tjena allihopa, det är jag Emil och jag ska göra en liten informationvideo. För då får jag inte lämna lite för ett LOL till Legends of Legends eller LOL. Jag har inte rätt upp mer om Battlefield, det var länge sedan. Men jag får inte berätta för så mycket längre och jag kommer säkert ladda upp en video om Terraria. Och att jag, om du vet den här kanalen som heter Julie Gustafsson, den kanalen, ja, och den kanalen, jag har den som äger den bredvid mig. Det var allvarligt. Jag är lite liten. Ja, men det är hon som är. Hon vill gärna imponera och titta på mina videor. Ja, lite grann, men jag är lite dålig för det. Vi får se om jag kommer ta upp lite Terraria, men vi får se det och då var typ detta om information till jag. Eller förlåt att det ser lite konstigt ut att spela in, men jag har inte så bra kamera. Och så har jag ganska dålig kvalitet och det är ganska väldigt dåligt ljud. Så, hej då! Hej då!